7-6-5-1 va? 7-6-5-1.
här hör man ju även bra för att vara andra som är ett nivå i det här. Det är tur att man aldrig kommer att handla om sin bollen i alla fall. Nej, det är många bollar där.
där ska jag höra hur det var. Sen, ja, det är nog från varsin av dem. Vissa samhället är hemma. Jag spelar med Jonas och Niklas. Okej, ja. Det var väl lite innan corona.
Det är dags nu. Det är dags igen. Ja, det är lite kapit. Är det på björn eller? Ja. Fy fan. Ge dem vårt hål. Thank you.
Vad är det för något?